Ja, du Nilsson, lite drygt en vecka nu på nya jobbet och på isen kanske lite för tidigt att säga lite grann om var grabbarna står, men hur är intrycket av gruppen hittills? Ja, det är ett gott intryck. De har ju kört för säsongen och testerna är bra och verkar vara unga och hungriga killar. Vad är viktigast för dig när du kommer till ett nytt lag? Ja, det är väl att spelarna läser så fort som möjligt mina värderingar så att de har någonting att gå efter och anpassa sig. Du har ju sett spelarna på tv tidigare och säkert en hel del matcher här på Hovet. Och där har det säkert skapat dig en hel del intryck som du har nu. Är det någonting speciellt du ska tänka på nu när du ser dem från en annan vinkel? Nej, jag har ju bara varit här som publik så att jag har inte haft några större överläggningar om vad det är för typ av killar. Utan jag har sett bra matcher och jag har sett dåliga matcher så att det är ingenting jag tar med mig. Två ispass har vi kört hittills. Vad är dina intryck av dem? Ja, som det brukar se ut i augusti, alla är jättesugna och har svårt att bromsa sig och efter 4-5 pass kommer de vara rejält trötta för att de har inte lärt sig än att hushålla med krafterna, men det ser ut som det ska göra. Vad är viktigast då för dig som tränare och vad vill du få ut av de här passerna? Ja, det är ju det spel vi börjar arbeta med det spel vi ska försöka genomföra under säsongen så att, och det är en del nya grejer för spelarna så att det gäller att få in det så fort som möjligt. Du jobbar tillsammans med Thomas Montén och Micke Johansson. Hur har ni lagt upp arbetsfördelningen? Arbetsfördelningen är så att jag är huvudansvarig och head coach under matcherna så. Står för det offensiva spelet. Thomas Monty då, han har hand om det defensiva spelet. Och där är inga förändringar sedan tidigare. Det fungerar väldigt bra. Och under matcher har han hand om backarna också. Och Micke är ansvarig för isträningen. Att planering och större delen av genomförandet. Och har hand om forwards under matcher. Det är dubbla pass idag, dubbla pass imorgon, enkelpass på torsdag och sen är det träning och match på fredag. Hur kombinerar man bäst då upplägget här genom att förbereda sig för elitserien och samtidigt då även spela träningsmatcher? Och vad är viktigast med matchen på fredag? Ja, träningarna eller matcherna är ju en förberedelse för elitserien och det är första matchen här efter 5 dagar på is. Man vet inte i vilken fysisk författning de är och hur trötta de är och så vidare. Men det blir kul för spelarna att få spela och det blir kul för mig att få se dem spela. Hur tänker man då när man ska formera laget och när du sätter ihop femmorna på träningarna? Nej, det är Thomas och Micke har haft lite grann och det lägger vi inte så stor vikt vid i det här läget. Det har egentligen ingen betydelse just nu för att det kommer bli förändringar. Åtminstone de närmsta 3-4 veckorna.